Hej, jag heter Anna Karlman och är föreståndare för Naturum Högkusten. Här vid Honeberget, porten till världshavet Högkusten Kvarkens skärgård, här har jag gjort en interaktiv stig för familjer. Några saker som är bra att tänka på när man gör en sån här stig, det är att faktiskt testa uppgifterna. Kom runt här. Jo, här finns det två uppdrag man kan välja mellan, Högkusten och Kvarkens skärgård. För dessa uppdrag så behövs det olika saker som finns i ryggsäcken. Det här har testats med barnfamiljerna för att se att det verkligen fungerar. Och kom ihåg, det du faktiskt vill kommunicera, det är det du ska ta fasta vid. Så att du inte hamnar från ditt ämne. Den respons vi möter, det är att det är roliga och intressanta uppgifter som vi gör längs efter världsarvsstigen. Vi har 10 sådana här väskor som besökarna kan låna.